Där borta, vid regnbågens fot, där ligger inte en kruka guld utan någonting som är ännu bättre. En öländsk lund när den är som vackrast i början på maj. Det kanske inte är många som tänker på att lundens blomsterprakt är ett resultat av ett samspel mellan människa, djur och natur. Utan människan som röjer buskar och sly och skördar höet, utan betande boskap, skulle många av blommorna inte alls finnas där. Just den här lunden, som ligger på gränsen till den lilla byn Åstad på mellersta östra Öland, var på 2000-talet helt igenväxt av hassel, slånbuskar och enar. Den enda fria ytan var resten av förbindelsen med ett större norromliggande kärr. Men med handkraft och hårt arbete så rensades markerna upp på ett pietetsfullt sätt. Bara några dagar efter det att solen återigen nått ner till marken, gödd av askan från eldarna, dök de första orkidéerna upp. Några veckor in i maj var lundens mark redan täckt av blommor och andra växter som nu inte behövde kämpa med snåren av hassel och slån om ljus och näring. Och så var det dags för de heltidsanställda gräsklipparna att flytta in. Hästarna som trivs gott både med växter och vattensamlingar och som hjälper till att hålla markerna öppna. När sen skymningen sänker sig över Rågeslund så kan både hästarna och vi besökare njuta av näktergalarnas sång och sommaren.